5, 4, 3, 2, 1. Start i höger 3, till vänster 4, över lyft, till öppen hårnål höger, sten inner, smalt, öppnar och nyper, smalt över krön, till vänster 3 plus, sten inner, nyper 1 vid lada, 40. Kort vänster 5, höger 4 plus över litet krön, till vänster 4 minus i vägskäl, öppnar och nyper omgående, kort höger 2. Yes, yes, yes. En höger 3 plus, vänster 4 minus kinks 40, vänster 3 plus 30. Höger 6 till vänster 5 minus, öppnar och nyper 1 i vägskäl. 60. Höger 5 minus, 120. Höger 5, öppnar lång, nyper 3 plus, 250. Och pass upp! Höger 5, nyper minus över krön, lucka till vänster 3 minus, smalt 60. Håll höger över krön, 50. Vänster 4 plus, din inner 50, höger 5 minus, nyper 4 i, tvär hårnål vänster i vägskäl, smalt, 50. Höger 5, 40, kort, höger 4 plus, 50, vänster 2, smalt, kinks 150. Vänster 5 minus 100, höger 4 plus 30, kort vänster 4 minus, sten inner 60, kort höger 2 plus, sten inner 40. Vänster 5 över krön, nyper 4 minus 40, 80, vänster 6 80 och höger 2 minus, prångt över krön 30. Vänster 4 plus, öppnar och nyper 3,50, höger 4 till kort, vänster 3, höger 2 minus, trångt, vänster 3, 300. Och kort, höger 5 minus, till vänster 3 minus, 40. Håll höger över litet krön, till sen vänster 3 minus i vägskäl, sten ytter 50, höger 6 80, vänster 4 plus 40 och sen höger 1 över krön, träd ytter till. Vänster 5 minus, halv lång 150 och höger 1 i vägskäl 100. Och sen vänster 3 plus över krön 30, kort höger 5 minus 40, höger 4 minus i vägskäl, nyper 3, 80, höger 4 minus över krön 60, pass upp, vänster 2 plus, lucka till höger 5, 120. Höger 6, lång förbi skylt, 150. Kort vänster 5, 180. Och vänster 5 minus till höger 1 i vägskäl, före lada, till vänster 5. 80. Kort höger 4 minus 30, vänster 4 minus 40, vänster 5, 40, vänster 4 minus, lucka till höger 4 plus, din inner över krön, i vänster 4 minus till kort höger 4 minus, yes, yes, yes. Höger 3, vänster 3, hårnål upp, bra, öppen vänster 1 i vägskäl. Sen
höger 3 plus, till vänster 5, till höger 2 minus, det är en inner, 50. Höger 5 minus över krön, till vänster 4 plus, Kings 40, 60 och vänster 2 plus, öppnar och nyper något, 30. Höger 5 över krön, 30, höger 2 plus, till vänster 5, 60, sen vänster 3 minus, 60. Höger 3, 60, kort höger 3 plus, till krön, till vänster 4 minus, till höger 4, till vänster 4 plus, Kings 80 och sen vänster 3 i krön, trångt, till höger 3, 30, mål, 50. Höger 4 till stopp. Ja, det var det mesta.